Hej allihopa och välkomna till en ny video från Gör det själv instruktioner. Och i dagens video så ska jag visa er hur jag har gjort den här härliga slimen. Och poängen är att jag har ett recept utan lim. Lim är nämligen oftast en beståndsdel som man använder i slime, men jag har även en tidigare video på ett annat recept på slime utan lim. Och idag ska jag visa er ett till. Så här har vi dagens ingredienser. Vi har här ett rakskum. Och jag har tagit det här märket som jag tycker doftar väldigt gott, men det går alltså bra egentligen med vilket rakskum som helst, rakskum eller rakkräm. Sen har vi de här ansiktsmaskerna och det här är en peel-off mask. Så som ni vet säkert vad det är. Så det här är det som kommer att ersätta limmet så att säga, i och med att det här är någonting som har liknande karaktär som lim, eftersom det är någonting som är väldigt elastiskt och är så småningom stelnar. Sen har jag även röd karamellfärg och det här är alltså valfritt, det är ingenting som man måste tillsätta, utan det är ju bara för att förändra färgen såklart. Sen har vi även bikarbonat eller baking soda och kontaktlinsvätska. Och kontaktlinsvätska, om det är så att ni inte använder kontaktlinser och har sån här hemma, så finns det oftast små reseförpackningar att köpa. Så ni behöver inte köpa någon stor förpackning av det här om ni bara ska ha det till de här små gör det självprojekten. Så vi börjar med att klippa upp den här förpackningen till ansiktsmasken. Jag råkade ha två paket så jag kommer att använda båda två. Och så här ser konsistensen ut. Jag har även en liten träpinne här att blanda ihop allting med. Jag rör runt lite och jag kommer att tillsätta lite grann av bikarbonaten nu. Inte så mycket, ungefär så här. Och sen rör jag runt ordentligt. Sen kommer jag att tillsätta rakskummet. Så glöm inte att skaka först på burken. Och sen tillsätter vi en mängd som motsvarar lite större än en pingisboll ungefär. Och vi rör runt ordentligt. Nu ska vi tillsätta karamellfärgen och det behövs bara pyttelite. För den är väldigt koncentrerad. Och vi vill ha en rosa färg, så bara lite grann av den. Nu börjar konsistensen att förändras lite grann och bli mer som en klump som håller ihop, så att säga. Istället för en smet som det var tidigare. Och sist men inte minst så tillsätter vi en liten skvätt av den här kontaktlinsvätskan. Och nu ska vi fortsätta att röra runt och ni kommer att se hur konsistensen förändras. Och den blir mer och mer så här, vad ska man säga, klistrig, så att säga. Nästan som tuggummi.
Och nu håller allting ihop här till en och samma enhet så att säga. Och jag kan enkelt dra upp den bara med hjälp av pinnen som ni ser, så håller allting ihop nu. Och nu så kan jag enkelt knåda med händerna utan att det på något sätt fastnar i mina händer. Och jag kan knåda den som en deg ungefär. Och som ni ser när jag drar ut den så här, så är den liknande som tuggummi nästan, fast mer geléaktig. Så nu är den alltså färdig och det känns som ett jättestort tuggummi som man kan dra i och leka med. Och den doftar även väldigt, väldigt gott, och det är givetvis på grund av rakkrämen. Så tänk på det när ni väljer rakskum, att det är den doften som kommer att, som er slime kommer att ha. Och som sagt, ni kan ju också välja färg beroende på vilken karamellfärg ni tillsätter. Så det var det. Jag vet att det finns flera recept på slime utan lim, men det här var ett av dem. Tack så mycket för att ni kollade. Ge mig gärna en tummen upp och glöm inte att prenumerera på vår kanal. Tack för den här gången och vi ses i nästa video.